Vi lär oss engelska, Storbritannien. Lektionens ämne: köksförvaring. A food storage container. En matförvaringslåda. A lunchbox. En lunchlåda. A food storage bag. En matpåse. A freezer bag. En fryspåse. Cling film. En plastfolie. Aluminium foil. En aluminiumfolie. A pantry. Ett skafferi. A kitchen cupboard. Ett köksskåp. A kitchen drawer. En kökslåda. A kitchen shelf. En kökshylla. A spice rack. En kryddhylla. A bag clip. En påsklämma. Washing up liquid. Ett diskmedel. Dishwasher detergent. Ett maskindiskmedel. A dishwasher. En diskmaskin. A washing up sponge. En disksvamp. A washing up brush. En diskborste. A scrubbing brush. En skurborste. A scouring pad. En skursvamp. A dish rack. Ett diskställ. A kitchen sink. En diskho. A sink strainer. En diskhosil. Kitchen roll. Ett hushållspapper. A cleaning cloth. En rengöringsduk. Cleaning wipes. Rengöringsservetter. Cleaning spray. En rengöringsspray. A spray bottle. En sprayflaska. Rubber gloves. Gummihandskar. A rubbish bin. En soptunna. A bin bag. En soppåse. A recycling bin. Ett återvinningskärl. A compost bin. Ett kompostkärl. A broom.
En sopborste. A dustpan. En sopskyffel. A floor cloth. En golvtrasa. A freezer bag. A kitchen sink. A rubbish bin. Vill du komma ihåg de här orden för alltid? Gå till Flashcards.Luna.com och öva på den här och tusentals andra kortlekar helt gratis. Länk finns i beskrivningen.